Vad säger vi mycket? Finalen nu, Elin? En intressant match. Känns här faktiskt. Det har sett stabil ut, Elin. Men japanskorna är duktiga. Det ser japanskorna är duktiga. Tekniskt sett är de bra. Men Elin... Den är precis lika bra. Så det är det, jag tror det blir en jämn match, men jag hoppas på Elin kan dra längst och stöta. Vi håller svenska tummar. Tar en sammanfattning sen, Micke. Mikael Pettersson, ansvarig för svenska juniorerna, eller svenska kadetterna. Bra, Elin. Frågan är om inte japanska är han. Han kommer inte riktigt runt. Elin försvarar sig bra. Kommer upp i stående. 11 sekunder kvar. Det ser ut som att vi går mot ett clinchavgörande i första perioden. Det är lite tur med bollen i påsen så att hon får koppla, och det fixade hon till. Tar första perioden, ser rätt så samlar ut. Vi ska se om hon fixar det här. Direkt ner mot benen, men frågan är om japanskan kan kontra. Hon har ett bra tag runt hennes vänstra arm där nu. Orkar hon bryta upp? Upp i stående. Okay.
Benen igen, frågan är, får den upp japanskan? Orkar den lyfta? Ja då, det gör hon. Kommer runt, får första poängen i andra perioden och nu börjar det småkoka i hallen här. Då får den passa sig så att inte japanskan tar nästa poäng, för att då är det japanskan som är ledning. En 15 som ni ser, upp i stående igen. Det här duger inte, så domaren. Händer ingenting där nere, då går vi upp och ställer oss. Nu kommer japanskan, får hon med poängen? Ja, det får hon. Nu måste Elin då ta tillbaka initiativet, för att just nu i ställning 1-1 och japanskan har senaste poängen, så det är hon som har andra perioden. Men istället så är det japanskan som plockar mer poäng och vinner andra. Så vi har 1-1 och en tredje och avgörande. Avgörande tredje period. Sträcker ut bra så att Elin får inte grepp om hennes högerben. Istället så är det japanskan som man ska se. Nej, hon orkar inte komma runt. Japanskan är i ledning nu. Sekunder in japansk ledning, men nu är det läget att om Elin tar nästa poäng så är det hon som leder. Den senaste poängen, eller den som har tagit högst poäng, är den som vinner perioden vid ett lika läge. Men nu har japanskan ett riktigt skruvstädsgrepp. Men gör det inte schysst, trycker in en axel i greppet som inte är helt enligt regelboken. Därför så döms de upp i stående igen. Nu ska vi se om Elin kan komma upp och runt. Kayama är duktig att sträcka ut benen när hon åker.